Klockan är nästan 2:30 och vi ska ta oss till Kastrup. Vi har gått igenom säkerhetskontrollen, alltså allting har gått jättesnabbt och smidigt. Vi har verkligen varit ute och så här jättegod tid ifall tåget skulle vara försenat och, alltså man vet aldrig om man har jättemycket folk och sånt här. Men säkerhetskontrollen gick också snabbt. Det enda är att det här är så sjukt varmt. Mm-hmm. Jag måste ta min tjocktröja för jag håller på att dö. Men nu ska vi bara så här kolla lite tax-free. Vi behöver ett boost. Det där är ju en av mina favoritparfymer, men den här luktar också jättegott. Nu kollar vi på sprit. Kolla, där är den med katten, så bara. Den är så himla fin. Vi köpte en islatte. Vi köpte lite frukost, eller frukost och frukost. Jag tog någon sån här typ lökmacka med pommes och ett glas juice. Världens största juiceglas. Och Sebbe tog en frukost bagel. Vi får nog äta frukost. Vänta en liten stund och sen så går transformen. Vi ska snart börja röra oss mot gaten. Men innan det så ska vi bara gå inom Lego-affären för att det var sjukt mycket roliga Lego-grejer. Kolla alla de delarna till det jävla trähuset och den här vill jag ha. Den där har jag, den köpte Sebbe till mig typ på Alla hjärtans dag någon gång. Den här var jättefin. Vår gate är alltså långt åt helvete. Och här ser det ut som en liten kyrka. Nu är vi äntligen framme på hotellet. Ni kan få en liten room tour. Den går jävligt snabbt. För rummet är inte jättestort. Vi hade en diskussion om den här dörren. Att den kanske inte är den säkraste. Jag skulle inte kalla den ytterdörr. Men här kommer man in i alla fall. Där är garderober. Sen här har vi toaletten. Det var väldigt fint kakel. Så vask, ett litet, liten dusch, litet badkar, sådär. Sen här, sovdelen. Nice. Nu startar du AC'n då. Ja, det är det. Ja. Vi fick varsin drink när vi kom. Och ja, där är en soffa. Och sen, det är nice för att vi fick en jättebra balkong. Med utsikt över poolen. Summer speed, ja men den var god. Ja. Vi har bytt lite kläder, smält in oss och sånt. Jag tog faktiskt på min baddräkt direkt för jag tyckte vi ska bada sen. Men vi ska gå till typ någon affär, köpa lite av sakerna vi behöver, kanske äta någonting. För här var så snacksbar som var öppen nu som man kan gå och ta om man vill ha. Och se om vi kan hitta till stranden. Det är lite dåligt väder. Det har typ varit så här åskstormar och grejer, men det är jävligt varmt. Det är det där. Ja, men det, alltså det är väldigt varmt och det gör absolut ingenting att solen inte är stekande skinnande. Jag hade gärna fått vara mulet hela veckan här. Det gör oss ingenting.
Så här ser det ut runt om. Där borta är havet. Sen här är poolområdet. Vi står här och kollar på snorklar för att jag vill dyka och så. Men jag vet inte om jag vill ha med andningsrör eller om jag nöjer mig med bara masken. Ännu fler magneter. Satt. Åh, gott att dricka. Vi har hittat såna här skor som de tänkte vi ska köpa. För vi behöver den när vi ska bada. 12 också tror jag. Nu är vi på jakt efter en strandväska bara. Typ de här är mer nice för de är lite större. Den här får det nog bli. Ni ska få en liten haul på det vi köpte. Vi köpte strandväska. Sen så köpte vi skor. Sebbe köpte såna här beige. Och jag svarta. Såna här behöver vi när vi ska bada. För det är ganska stenigt. Men nu ska vi ta oss till stranden. Se om vi hittar dit. Och ta ett dopp. Det är jävligt varmt. Så vi behöver svalka oss lite. Man kan ju se stranden här från utanför vårt hotellrum. Så vi tänker att man kan typ gå här. Och sedan en liten väg där. Så antar jag att man kommer ner till stranden. Det är lite så halv storm. Men det var faktiskt skit nära till stranden. Alltså det var typ... Alltså det fanns inte ens 100 meter. Redan framme här. Ska vi testa vattnet? Är det varmt? Vi har tagit lite chips och sen så tog jag en piña colada och vad tog du? En Cuba Libre. Cuba Libre, mums. En katt här, fan nu försvann den. Den är typ där inne bland krukorna. Men den har bara en halv svans. Så jag bara druckit upp sin. Den var inte så god. Titta han. Jag har druckit upp min piña colada. Den var heller inte så god. Alltså det saknas så här typ kokosmjölk. Om det hade varit i så hade den varit god. Nu var den bara så här lite vattnig. Men Sebbe beställer 2 nya drinkar så ska vi testa dem istället. Nu dricker den här ifrån krukan. Så himla gullig. En stick blev det god. Tackar, tackar. Eller bananasprit. Bananasprit, oh det är spännande. Smaktest. Satan vad starkt. Ja det har mycket sprit i dem ja. Kan jag säga. Jävlar, oh jävlar vad starkt. För att mycket bittra och bättre växer. Ja. Så smakar den här. Den var också jättesökt. Men den var god ändå. Var det? Ja. Ja. Mm. Mycket eftersmak på den. Ja, väldigt, väldigt så. Den var också god. Mm. Den var inte kul. Mycket sprit kanske bara. Ja. Jag stod och tänkte på den när jag såg henne bara. Det var som i ögonen bara. Okej, alltså du får inte svenska bakom så alltså, heller inte så mycket att betala för det. Nej. Nu har vi duschat, klätt på oss. Jag tog på mig en sån här liten klänning och jag inte fixa mig alls idag. Jag ska bara dricka upp min drink. Men vi har varit uppe sen 3 i morse. Jag hade min klocka på 2:30, så vi är minst sagt trötta. Så vi ska bara ta oss till buffén och kolla och testa.
middagsbuffén. Oh, efterrätterna. Ska vi kolla? Jag kollar här. Så nice ut. Här är min ena tallrik. Jag tog lite så här blandat. Och sen så tog jag även en sån här med kalla grejer. Och sen där har vi Sebbes. Ja, det är två pizzabitar, men de är redan uppäten. Pizzan är uppäten. Jag har bara tagit lite efterrätt nu. Spännande grejer. Nu har jag också tagit efterrätt. Jag tror lite så här, lite av allt för att testa. Det var denna kanske. Det är riktigt lite små. Ja. Det var den. Gott. Ja. Vad tyckte du om maten? 7 av 10. Ja. Det var bra. Vi blev faktiskt ganska imponerade. Bästa hittills. Ja. Det var jättemycket. Det var jättemycket, alltså massa olika saker. Det var jättemycket grönsaker och typ frukt och ost och färska skaldjur. Och sen även liksom det tillagade var det jättemycket olika grejer. Och faktiskt väldigt positivt överraskade. Det var väldigt gott. Ja, det var det. Nu är vi väldigt trötta. Ja. Vi ska bara återhämta oss. Och sen så ska vi gå och handla. Och sen typ sitta där nere lite. Ja. Eller på balkongen. Balkongen tror jag. Balkongen. Om vi är så åker vi kanske somna här. Ja. Vi är väldigt, väldigt trötta. Ja, det har varit en väldigt lång dag. Ja. Sebbe somnade ändå ganska tidigt. Mm. Jag somnade inte fast efter 12. Och sen så alarmet rang. Ringde. Ringde liksom 2:30. Så det blev inte så jättemycket söndag. Jag har klappat en katt också. Mm. Den var jättesöt. Den hade inte skabb. Vatten inköpt. Nu är det asdåligt ljus, men vi ska bara så beställa varsin drink och ska vi gå och sätta oss på balkongen. Och här kommer två katter. Jag kommer... Det var den jag klappade. Hej katten! Ja. Och sen kom det en till. Jag vet inte var den tog vägen. Det var en till där i alla fall. Thank you. Där nere är något minidisco. Det är fortfarande live-uppträde. Och det hörs väldigt mycket. Men vi har bara så här fixat lite i rummet. Lagt ner väskorna på golvet och så här. Jag har packat upp lite av min hudvård. Jag kan visa er det sen. Men jag skulle bara kolla när frukosten var imorgon. Frukosten var mellan 7:30 till 10. Okay. Så ska vi vara i restaurangen 9. Okej, okay. Ja. Så här har jag packat upp allting. Jag lät det här stå i plastpåsen. Tänkte det var ganska praktiskt att ha det sådär, hudkräm och sånt. Sen här har vi hudvården som jag tog med. Bara ställt upp det så här så att det är enkelt att ta tag i det och använda det. Jag har inget jättebra ställe att ställa kameran på. Alltså, jag är så trött. Det är heller inte så lätt att bara vara ner med den här lilla musiken här. Men jag sover ju alltid med öronproppar, så jag har ju med det nu också, så ja, tror inte jag kommer höra så jättemycket. Men resan hit har ju ändå gått smidigt och så. Vi var lite negativa när vi precis kom hit här. Men efter middagsbuffén och sånt här så blev vi lite mer imponerade. Men vi hoppas i alla fall att det håller sig något sån här bra väder, så det inte liksom blir storm och åska och så här. För
Det ser inte så bra ut. Och det har åskat väldigt mycket. Vi har ju sett på himlen hur det har blixtrat och haft sig. Så jag hoppas att det bara liksom drar förbi och inte håller på. Nu såg det bara ut som att det skulle vara mulet i flera dagar och det gör absolut ingenting. Det får det gärna vara. Då blir det inte så extremt varmt heller. Men så här storm, då blir det lite svårt att göra saker. Men nu är vi här i alla fall och ni ska få hänga med alla dagarna. Men jag tänkte att jag ska ladda upp bloggarna med några dagars mellanrum för att jag vet att det kan vara svårt att hinna med i uppladdningarna när jag laddar upp varje dag. Jag har precis haft en vloggvecka. Så jag tänker några dagars mellanrum mellan alla vloggar så att det är lätt att hinna med och se vloggarna. Men det får vara allt för idag. Tack så jättemycket för att ni har kollat. Glöm inte att prenumerera så att ni inte missar nästa vlogg här ifrån Grekland. Ni får ha det så jättebra så ses vi i nästa video.